Nail Saloon, mina kompisar. Vi ska idag ta och fixa lite naglar här, tänkte jag. Okej, det här kunden har kommit in på våran nagelsalong och vill då fixa lite schyssta naglar. Tap to cut, tap to cut. Så. Ooh la la. Vi kunde fixa det bra till en början. Okej, vi går vidare. Första banan avklarad. Vi kan nu ha en fil. Vi tar och claimar den. Perfekt. Vi fick alltså $250. Lite schyssta mynt. Vi har nu dag ett start. Alltså det var alltså test. Vad ska man säga? Tryout för att få börja på den här nagelsalongen. Okej, nu kommer det förmodligen bli lite svårare. Det här är nu alltså det ordentliga vi måste vara nu. Hold to file. Ja, nu då? Okej, måste jag bara hålla? Måste vara försiktig hörni, vi måste vara riktigt försiktiga. Ja, men hon varit nöjd. Man ser det på smile-gubbarna där uppe på sidan. Ser ni det? Okej, nästa är nail polish. Okej. Vi struntar i den just nu. Vi har 500 coins. För vi får mycket bra dricks av våra kära gäster här nu. Okej, upgrade your saloon. Kolla, nu bytte vi ut vår gamla sunkiga soffa till någonting mycket mer fräscht. Jag ska se, vi har lampor, vi har plantor. Vänta, kan vi uppgradera soffan igen? Vänta, vi har julgran här också. Vad vill vi uppgradera? Vad vill vi uppgradera hörni? Vi tar och uppgraderar stolarna. Det är ändå det de sitter i. Så att de sitter lite skönt när vi väl gör våra fina naglar här nu. Nu ska vi se, dag två. Vi startar den där. Ja, god dag fröken, vad vill du ha? Du vill ha lite schysst nagellack. Kan jag välja den så? Ah, då ska jag dra här. Det gäller att inte missa här nu. Perfekt. Hur tycker du? Okej. Okay. Jag tror jag aldrig någonsin har haft nagellack. Mina egna naglar. Men jag klarar det. På våran salong. Hon vart nöjd. Vi fick hjärt-emojis. Så det är bra. Okej, okay, så vi har 50% för att låsa upp lite schysst. Så man kan göra figurer och grejer av nagellacket. Göra lite art. Då kommer nästa gäst. Välkommen. Vänta här nu. Det här verkar som att vi får en gift om vi klarar den här också. Så nu gäller det att ha lite mer tunga rätt i mun. Simple. Men vadå? Den där har vi. Jaha, är det den antar jag? Okej, så vi filar dig där. Vi filar dig där. Vi filar dig där. Och där. Och du vill ha vitt, så då ska vi ta och måla vitt här, helt vanligt, bara rätt upp och ner. Jag är inte färdig förrän nu. Varsågod, min fagra mö. Jag hoppas hon blir nöjd, jag tror det också. Det ser så ut. Vi fick dubbla hjärtemojis. Ja, men det går bra hörni. Vi har nu låst upp nail art. Ja, men vi claimar den, vi får kolla på lite reklam. Hörrni, medan vi tittar på reklam så vill jag också göra lite reklam för Kapten Emils egna merch. Gå in på kaptenemil.se för att hitta din t-shirt, din huvtröja eller varför inte köpa en keps nu till våren och sommaren. Kaptenemil.se. Och har ni inte redan gjort det hörrni, glöm inte att prenumerera på kanalen för att få en notis om den klickar i ringklockan, det vill säga när jag lägger upp nästa video och gör såna här typer av videos i fortsättningen. Okej, vi ska se. Vi går vidare. Vi har 600 nu. Vi skulle ju faktiskt kunna ta och se om vi inte kan uppgradera någonting. Vi köper lite coolare lampa. Så. Se. Den vart inte jättemycket coolare. Vi tar lite plantor. Vi måste fixa upp lite här på salongen. Och så tar vi lite schyssta väggar. Jag vet inte vad som händer. Den vart ljusblå. Ja, men jag gillar det. Så, perfekt. Så då, nu har en kändis kommit in här. Hallå. Hur vill du ha dina naglar, fröken? Förklara för mig. Jag gör allting. Okej, hon vill ha röda naglar med hjärtan på. Okej, så vi börjar med att basmåla de här lite rött. Snyggt, perfekt. Och sen så ska vi lägga en liten mall. Och så tar vi vitt. Och så ska vi måla över bara själva hjärtan. Där, perfekt. Lite till där.
Eller? Ja, så. Okej, vi ska se vad hon säger nu. Jag tyckte det vart ganska bra om du får fråga mig. Alltså, men jag är ju ingen expert. Fast jag har en egen nagelsalong så jag borde vara expert. Men ja, ni fattar. Jag tror att hon blir nöjd. Vi fick hjärtemodis på den också. Mycket, mycket tips i våran lilla burk heter det. Okej, dag 2 complete. Jaha, så vi losar tips. Jag orkar inte vänta på det. Vi uppgraderar soffan igen. När våra kunder sitter och väntar. Det blir lite mer modern. Så, vi startar nästa dag. Vilken dag är vi på nu? Vi är på dag 3. Okej. En ny som vill ha lite hjälp med sina naglar. Hon vill ha rött nagellack. Perfekt. Vi målar på. Där. Ja, men alltså. Det är som att jag inte har gjort någonting annat. Så, perfekt. Lägg på en mall. Vi ska ha lite vitt, tänker jag. Vi målar på här. Så. Så, och så ska vi ha en ny mall, tack. Den vill vi ha lite orange i, tror jag. Så, och så drar vi upp lite där och lite där. Perfekt, jag är klar, fröken. Vad tycker du om resultatet? Är det godkänt? Ja, inte riktigt 100 nöjd. Hon tyckte det var lite dåligt på de här detaljerna. Men vi går vidare. Remover. Nej, vi struntar i den. Vi går vidare. Okej, vi fick ändå 2 tummar upp. Det måste ju ändå vara godkänt. Dag 3. Hon vill ha en simpel sån här. Bara ett antal. Vänta. Hon måste ju. Vänta. Kan jag ta och. Okej. Då tar vi polera bort det där. Så. Det var allt vi skulle göra. Nice. Vi fick tumma upp. Vi fick 250 i reward och hjärtemoji. Ja, perfekt. Hon ser nöjd ut. Hon ler i alla fall. Det är ett gott tecken, hörni, när hon lämnar salongen. Okej, här ska vi ha ett par som vill bara. Alltså hon vill bara ha svarta naglar. Så vi lär polera bort det gamla först. Så. Och så ska hon ha helt svart. Men vänta. Nej. Jag måste kolla på reklam. Så, nu har vi svart. Vi målar på det. Hon vill ha helt fullt ut. Vi ska försöka inte spilla så mycket, utan vi ska vara noggranna. Och så är vi klara. Hon gjorde en liten min där. Så jag tror faktiskt hon var nöjd. Det känns så. Ja. Hon tyckte det var bra. Perfekt. Vi får ännu mera tips. Lite mera. Vad heter det? Tips? Dricks heter det. Dricks, okej. Säten, golvet behöver vi göra. Så vi gör det så det blir lite schysstare. Vi behöver uppgradera någonting mer. Vi kan väl ha en tavla, det är faktiskt värt. Och sen så tar vi de där setsen här. Det blir en finare stol. Och så är vi nöjd så faktiskt. Så nu startar vi dag nummer 3. Hallå fröken, oj, det här var ett klassiskt fall av förhårdnad av hud här va. Okej, så vi måste liksom skära bort det här på någon vänster. Okej. Jaha, vad var det? Perfekt! Hon var nöjd också. Jag trodde faktiskt att jag skulle karva lite för mycket så hon skulle göra ont på henne. Men vi klarar oss ändå så vi får ännu mera tips in the jar så att säga. Okej, så vi plockade den där så nu fick vi mycket att uppgradera för. Så vi uppgraderar soffan. Vi tar och uppgraderar stolarna igen. Lite mer modernt. Vi tar lite mer plantor så att det också ser lite mer hemtrevligt ut. Och den här fula lampan som vi redan uppgraderade. Ja, det där blir mycket bättre. Okej, vad har vi mer? Vi har väggarna kan vi ta uppgradera. Jag gillar ljusblått, men nej, vi tar dem lite till. Vi tar också och uppgraderar golvet. Det där vart bättre. Ser ni, nu är det mycket mer hemtrevligt. Så vi börjar nästa dag nu hörni. Vi har en celebrity, en liten kändis igen. Så vi tar den. Nu ska vi se, vad vill du ha fröken? Vill du ha en. Okej, vad är det för färg? Jag tror att det är den här färgen. Ja, det känns så. Hon gav mig konstiga emojis. Jag vet inte riktigt vad det innebär. Så, där är vi nöjd. Då lägger vi på den där. Vi ska ha. Det ska vara gult där. Så då tar vi det. Perfekt. Nästa. Vi vill ha lite vitt runt de här. Nej!
fel. Förlåt fröken, jag hade fel färg. Det skulle vara vita blommor med gult inuti. Åh, nej. Ja, jag gjorde så gott jag kunde. Jag sumpade chansen här med kändisen, men ja. Sånt händer på Emils salong. Tror ni hon blir nöjd med det här? Jag skulle inte vara nöjd med det. Så, ja, det vart ju snyggt, men det vart inte så som hon hade ville ha det. Ja, men så där har ni det hörni. Vi har startat vår alldeles egna salong. Vill du att jag fortsätter börja spela? Skriv en kommentar. Har ni tips på andra mobilspel vi ska spela? Skriv också en kommentar. Glöm då inte trycka tumme upp på klippet. Och prenumerera på kanalen. Så syns vi nästa gång. Hej då! Thank you.